tillsammans. Nu ska jag laga världens enklaste pastagratäng. Alltså, jag skulle vilja säga att det är som en liksom, mycket enklare, snabbare och nästan godare version av lasagne. Jag kommer ha torkad pasta som jag kommer blanda upp med en mustig tomatsås som jag kommer ha zucchini och vitlök i. Och så kommer jag blanda allting med krämig mascarpone och toppa med lagrad ost och sen in i ugnen. Så himla gott. Vi ska börja med den här tomatsåsen. Lök och vitlök är i stekpannan. De ska bli mjuka, men de ska inte få färg. Jag har valt orecchiette till min pastagratäng. Orecchiette är en lite skålformad pasta. Och den här, den är bronsvalsad. Vilket betyder att den får väldigt, väldigt bra struktur för såsen att fastna. Hittar du inte orecchiette så gör inte det någonting. Men försök att hitta en pasta som just är bronsvalsad. Den ska koka i normalt 10 minuter, men jag kommer koka min i ungefär 4 minuter för att den kommer ju gå klart sen i ugnen tillsammans med såsen. Av hela tomater på burk. Och det som är viktigt att tänka på är att mosa dem med sleven när de har kokat ett tag så att man får såsen lite, lite slätare. Tomatsåsen är i princip klar. Jag ska bara salta lite och sen precis innan vi ska liksom blanda med pastan så ska jag ha i zucchini. Nu ska jag koka pastan och när den har kokat i ungefär 4-5 minuter då kommer jag ta en hålslev och lyfta pastan rakt ner i tomatsåsen och vända runt. Mascarpone ska ner här och det är en italiensk färskost. Väldigt, väldigt, väldigt god. Som kommer göra det hela krämigt och härligt. Kommer blanda runt ordentligt här. Och tillsätta lite pastavatten också så att man får lite, lite såsigare. Så att allt liksom sugs upp. Sen så ska jag hacka basilika, ha ner det. Och sen så kommer jag bara skälpa upp allting i min ugnsform som jag har smörjt med olivolja. Och så ska jag toppa allting med riven ost. Och många kanske tänker, man måste ha parmesan till det här. Nu säger jag, nej det behöver man inte. Man kan ta vilken ost som helst. Till exempel en trevlig frukostost. Jag ska ha en vanlig lagrad svensk ost till det här. Väldigt gott tycker jag. Gratängen är klar. Nu är den otroligt varm så jag rekommenderar alla att vänta ett litet tag så att smaken också sätter sig. Den är fantastiskt god nu och den är lika god i matlådan imorgon. Receptet det finns på köket.se. Ha det så bra allihopa!